Att göra tecknad film är inte så svårt. Ska du få se i det här programmet då vi får följa barnen i Upplands Väsby när de gör egna filmer. Och det blir många olika sorters filmer. Tecknad film. Om tecknad film. I Upplands Väsby. Vad händer när tåget har kommit? Vagnen. Ja, då får du rita den på den. Mm. På daghemmet Lerjöken i Upplands Väsby har de gjort tecknad film. Två av deras filmer får ni förresten snart se. Gun och Kerstin heter de vuxna som hjälper till. Och de jobbar med sina manuskript här, barnen. Du hade några andra pennor där, men du kan använda de här nu. Jag ska se om det finns en bra röd penna här borta. Den är dålig. Ja, hej och välkomna till Omtecknad film. Detta är faktiskt det sjunde programmet i serien, fast det är det andra av de nya program där vi är på olika platser i Sverige. Vet ni förresten var Upplands Väsby ligger någonstans? Strax norr om Stockholm. Där har många barn och vuxna gjort tecknad film och många av de där filmerna handlar om relationer. Och de gjorde så att de tog reda på vad ordet betyder och sen gjorde de tecknad film om relationer. Som på Lerjöken till exempel. Kommer du ihåg Lisa att vi pratade om relationer förut? Mm. Vet du vad relationer är för någonting nu? Ja. Vad är det då? Om man har dålig relation då tycker man inte om varandra. Nej. Finns det någon som du har dåliga relationer med? Ja. Vem då? Två killar. Varför har du inte någon bra relation med dem då? Jo, för när Sara och jag skulle gå till sandlådan, då kom de och slog oss. Varför gjorde de det? Vet inte. Vad hände sen då? Bara slog de er? Sen flyttade vi till där asfalten var. Mm. Men då kom de efter oss och började kasta taggar på oss. Vad gjorde ni då då? Och jag sa att gråta och sen sprang hon hem. Hände det mera sen? Började gråta och då gick de bort, men sen slutade jag gråta, då kom de tillbaka igen. Sen började jag gråta igen, då sprang de bort och sen sprang jag också hem. Mm. Hur känns det när du träffar dem nu då? Dåligt. Är du rädd för dem? Ja. Är det stora killar? Mm. Sara och jag går till sandlådan. Det är Sara och jag när vi går till sandlådan. Vi bygger kakor. Sen kommer de. Det är två stora killar som slår oss. Där har ni era små dumhuvuden. Då flyttar vi till där asfalten var. Men då kommer de efter oss och börjar kasta taggar på oss. Nu
Jag ska säga till mamma om det här. Då började Sara gråta och sen sprang hon hem. Började jag också gråta, men då gick de bort. Men då slutade jag gråta igen, då kom de tillbaka. Då började jag gråta igen, sprang, då gick de bort igen. Sen sprang jag också hem. Ja, de flesta berättade om sina relationer med kamrater och syskon. Men en film handlade om ett djur. Jag fick en gång ett marsvin som jag tänkte så mycket om. Han fick vara inne i mammas och pappas rum. För vi fick inte hålla på med honom för han var ny. Sen fick han vara inne i mitt rum. Han tyckte om så mycket. Sen fick han vara inne i Christers rum. Han tyckte om Christer också, men så fick jag astma. Jag fick en gång ett marsvin som jag tyckte så mycket om. Han fick vara inne i mammas och pappas rum. Vi fick inte hålla på med honom för han var ny. Vi fick inte hålla på med honom. Sen fick han vara inne i mitt rum. Han tyckte om mig så väldigt mycket. Christers rum, tyckte om Christer också. Men så fick jag astma. Så mamma, jag skickade tillbaka fyra till djuraffären. Var Pirret när jag fick honom, men nu när han är i djuraffären så är han så här stor. När jag tittar på Pirret i djuraffären när jag är hemma ibland så tänker jag mycket på honom. Tack, Lerjöken. Flotten, ett annat daghem i Upplands Väsby, där försökte de göra spännande filmer. Och vi ska ta och titta på en av deras filmer och träffa dem på flotten. Tomten. Jaha. Vad har han använt för material? Har han slagit med knytnäven så huvudet ramlat, eller? En klubbsabel. Vad har du sabeln då? Jag ska göra den. Jaha. Här är ju bror. Ska sprutta dörren sen. Blir han frisk sen då, eller? Nej, han ska dö. Oj. Du ska ju vara spänn, säger ni. Ja. Flickan och spöket av Emma, 6 år. Det var en gång en flicka som hette Kristina och hon satt och tittade på TV. Då kom hennes föräldrar in genom dörren och sa att de skulle gå på fest. Ja, men tänk om det kommer ett spöke, sa Kristina. Det finns inga spöken, sa föräldrarna. Så gick de. Då kom det ett spöke in genom dörren. Stängde en blomkruka på Kristina och tog med henne till sitt hus i skogen. Spöket bjöd på förgiftad blodpudding. När föräldrarna kom hem så märkte de ju att Kristina inte var hemma och började leta efter henne och de hittade spökets hus.
Under tiden hade spöket ångrat sig. Och kom ut med Kristina som hade piggnat till och det blev ett kärt återseende. Då rasade spökets hus ihop. Spöket hade ingenstans att bo. Du får bo hos oss, sa Kristina. Bra och dåliga relationer i samma film, kan man väl säga. Jag ska prata lite om bakgrunder i det här programmet från Upplands Väsby. Och när man har gjort ett manuskript färdigt så måste man göra bilderna stora. Och det här kallas för bakgrund. Ungefär så här stora borde man göra dem. Och sen så, beroende på om det är mörka eller ljusa figurer, så har man olika bakgrund. Låt oss säga att vi har en sån figur, då passar det bättre med lite mörkare. Och vet ni varför det här är viktigt med mörk bakgrund till ljus figur och ljus bakgrund till mörk figur? Jo, det syns bättre då. I tecknad film där allting rör sig är det väldigt viktigt att det är bra kontrast, att det syns bra. Och sen är det bra att de är stora därför att då kommer inte kanterna in i bilden när man fotograferar dem. Så här ungefär kan det se ut. På blåsipan håller Sara och Annika på att sätta upp sin bakgrund med figurer och... Vad är det där? Det är ett moln, ja. Ni kanske undrar varför de har bakgrunden stående så där på en ställning, men det får ni strax veta. Lägg märke till att de har sitt manuskript på bordet också. Jo, de tar bilder. Kommer molnet ner nu? Ja. Kan du trycka? De gjorde diabilder på blåsippan och det kan man faktiskt göra om man inte kan göra tecknad film. Det är ganska fin kontrast i den här bilden. Man ser molnet tydligt och det mörka hustaket. Nu ska det handla om relationer. Detta är Minna och hon har gjort en film som vi ska titta på strax. Det var en gång en spindel som bodde på en ö i Afrika. Men en dag så hände det något. När han klättrade upp i palmen så såg han en fiskare. Då sa spindeln för sig själv, jag hoppar ner i vattnet. Sen kom en haj och åt upp spindeln. Hjälp! Nu sitter spindeln i hajens mage och gråter. Nästa morgon blev hajen hungrig och åt upp en fisk. Där låg de båda två och pratade. Men när de pratade fick hajen ont i magen. Sen kräktes hajen ut fisken och spindeln. När spindeln kom till sin ö såg han att han hade blivit större. Men så en dag kom en hel spindelfamilj. Det var en syskon, mamma och pappa. Han blev så glad. Kära barn, vi måste åka hem idag, sa mamma. Åh, vilket fint hus. Här vill jag bo, sa spindel. Tack Minna för din jättefina film. På tal om bakgrund förresten. Så här ser det ut i nästa film. Den här filmen heter Det tredje ögat. Den är gjord av Jocke i Upplands Väsby. Peter vaknade hastigt, som ur en mardröm. Han gick in i badrummet för att borsta tänderna. Han tittade sig i spegeln. Han hade ett tredje öga. Han kunde inte blunda med ett tredje öga. När han blundade med de andra två ögonen, då kom han in i en annan värld. Peter öppnade ögonen hastigt.
Peter slöt ögonen återigen. Peter öppnade genast ögonen. Peter kände efter ögat. Men han kunde inte känna det. Han tittade efter ännu en gång. Men ögat satt där. Peter vaknade av solstrålar i ögonen. Han greppade efter en spegel i nattduksbordet. Det tredje ögat var kvar. Mm. Får jag presentera Joakim Lindblad? Hej. Jättekul att du kunde komma hit. Mm. Tycker jag faktiskt. Ja, roligt. Vad tyckte du om din film nu då? Ja, men jag tycker den var bra faktiskt. Tycker du? Mm. Det är ju så att det här är ju ett samarbete mellan dig och Jonas Odell kan man säga i första hand. Han har animerat din film. Mm. Och du har just sett den för första gången. Ja. Och du känner igen den. Ja. Vad bra. Det var humor i det också. Ja, jo, men det finns ju i ditt manuskript. Hur kom du på den här idén från början? Ja, men i skolan, i fyran, så skulle vi skriva en uppsats. Ja. Om ett tredje öga då. Och så bara tog jag och gjorde en film utav det. Mm, du hade historien redan från början. Ja, ja. Jag behöver bara tänka ut vilken utav dem det var. Mm-hmm. Du har ritat väldigt fint också. Men en annan sak som vi har gjort här och hjälpt dig med, det är ljudet. Vad tyckte du om det då? Det var perfekt. Mm. Det var lite sån här spöklikt. Ja. Mm. Och sen är det en sak som jag egentligen är väldigt intresserad av att höra med dig om. Hur ritar du mycket i skolan? Jag gör ju så gott jag kan, men det är inte speciellt roligt jämfört med att göra en tecknad film. Det är inte det? Nej. Nej. Tyckte du det här var kul då? Ja. Ja. Men du har antytt till mig tidigare när jag frågade dig att det var ganska jobbigt också. Ja, det var det. Man får lägga ner så mycket jobb. Mm. Mm. Du vet att i de här programmen så brukar jag ju säga till de som har lust att de kan skriva hit och tala om sin adress, så skickar jag material till dem så de kan göra tecknad film också. Mm. Adressen till mig, det får ni efter programmet. Och då skickar jag sånt här till er. Det finns en affisch med team och det finns lite annat också. Nu ska vi strax säga hej då. Ett ögonblick bara. Hej då! Vill du se det här programmet en gång till för att riktigt förstå hur man gör, så kan du titta imorgon eftermiddag 5 och sedan kanske du rent av kan göra en tecknad film själv. Dessutom så har Utbildningsradion utgivit en bok som ser ut så här och som också heter Om tecknad film. Och där finns allt beskrivet i bilder och text. Boken finns på bibliotek och i bokhandeln. Man kan också köpa den direkt ifrån Utbildningsradion, kundtjänst 115 80 i Stockholm. Nu gör vi en kort paus till 10 och då återkommer vi med Vardagar i Kina på teckenspråk. Jag försöker ofta få lite tid till att dansa och spela lite. Jaha, ja. Kan du göra det på scenen också när du sjunger? Kan du göra det på radio? Ja. Särdeles viktigt på radio. Ja. Ha, vi ska väl höra lite mer här. Om ni skulle vilja spela någonting ytterligare. Vi ska höra, det kommer nog här alldeles strax. Varsågod.